Tja allesammans, välkomna till en ny video här på kanalen. Och som jag har sett på titeln så är det alltså dags för oss att, eller jag i alla fall ska berätta vad jag tycker om de olika allsvenska lagen här i vår kära svenska serie. Och vi kommer alltså gå igenom, jag har gjort en tierlist här. Den kommer också lägga länkar i beskrivningen till er som vill göra det här på era YouTube-kanaler. Skulle vara jättekul om ni gjorde det, så får ni gärna kommentera det också när ni har gjort det. Eller skicka länken till mig på typ Instagram eller något, så skulle det vara jättekul att se. Så länk till den ligger ner i beskrivningen. Och ja, när ni ser den här videon är jag faktiskt i GBG med min broder Hugo. Och därför så har jag gjort två videos nu som kommer upp lördag söndag. Så kommer vi göra lite, förhoppningsvis någon video där också. Så blir det skitbra. Men ja, vi sätter igång eller? Yes, här har vi då min lilla tier list jag gjorde. Och jag är inte så jättekreativ gällande de här namnen som ni ser nu. Det är alltså högst upp har vi hatar 100%. Det är alltså de lagen som jag hatar mer än vad ni kan föreställa er. Och sen har vi hatar 95. Det är lag som jag inte hatar lika mycket men fortfarande ogillar som fan. Sen har vi dock ogillar som är en lite mildare variant av hatar. De lagen jag sätter där kommer vara lite så här, ja. Jag har någonting emot er men inte så att jag blir galen liksom när jag ser er. Och sen har vi inget emot. Då är det lag jag inte har något emot liksom. Och sen bryr mig inte. Det är lag jag skiter i helt ärligt. Men vi börjar väl såklart med Djurgården som är längst upp. Och ni ser också att AIK är med på den här bilden. Men det är också för att ni ska kunna göra det här. Och då vill jag att ni lämnar ert lag utanför den här. Eftersom att det inte finns någon älskar liksom så. Ni fattar. Men ja, vi kör Djurgården då. Vad ska jag sätta dem? Det är ju såklart på hatar 100%. Jag tror ni alla vet, ni ser ju på min lilla setup här bakom att det är en AIK-supporter som sitter här, och då är det inte jäkla konstigt att han sätter Djurgården högst upp där på hatar 100%. Djurgården är ett lag som är våra konkurrenter och alltid kommer vara det, och har man inte något emot dem som AIK-are så är det väldigt konstigt, och så är det med det helt enkelt, men jag vet inte vad mer jag ska säga, det är så uppenbart bara. Sen kör vi Kalmar också. Ni kanske tror att jag inte har något emot dem här eller inte bryr mig om dem, men det är faktiskt inte sant. Jag ogillar faktiskt Kalmar enormt mycket. Jag vet inte varför. Det är bara någonting med dem som gör en väldigt sur liksom. Jag brukar tänka också när gäller den här, så får man också tänka lite på hur sur man blir när man förlorar mot laget. Det är klart att man alltid blir sur när man torskar. Men jag torskar hellre liksom mot Kalmar än mot Djurgården liksom. Jag tror ni fattar den biten. Så man får liksom se det lite så, vilka man helst torskar mot, om ni fattar vad jag försöker komma fram till där. Så jag kommer sätta Kalmar på ogillar, för jag blir inte jätteglad när vi torskar mot dem. Först och främst är de ett bottenlag som kommer förmodligen åka ut den här säsongen. Jag ogillar dem som fan. Sen har vi ju Östersund, och det är ett lag jag också kommer sätta på ogillar. Det är för att jag, i början när de kom upp till Allsvenskan 2016 och körde den där matchen borta mot Bayern, så hade jag, då tyckte jag de var väldigt nice och så här. Men sen efter Europa League och allt det där kom fram med Kimberg och hela den biten, så har jag alltid stört mig på Östersund och tycker de inte förtjänar sin plats i Allsvenskan. Nu vet jag att det var Daniel som var liksom hjärnan bakom det och han som ska sättas dit, vilket han också gjorde och sådär. Men fortfarande så har Östersund blivit en del av det, och många kan hålla med mig om att de förtjänar knappt att vara i Allsvenskan med tanke på allt de har gjort och sådär. Så nej, jag har enormt mycket emot Östersund. Sen tycker jag att de i deras fotbollsmatcher kör ganska fult spel, och jag vet inte, jag har bara något stort emot Östersund. Sen har vi alltså Falkenberg, och de kommer jag sätta på, jag bryr mig inte. De kommer förmodligen också som Kalmar att åka ut den här ur den här säsongen, och jag bryr mig faktiskt inte dugg om Falkenberg. Det är klart att det är tråkigt att man har kryssat båda matcherna mot dem den här säsongen och hela den biten, men fortfarande så är det ett lag som jag inte ser i Allsvenskan direkt, och jag tycker inte de är det tillräckligt bra för att köra här. Så, och sen har jag liksom inget emot dem. Jag bryr mig knappt om klubben. Jag bryr mig inte om de är kvar eller inte, för de är inget enligt mig allsvenskt lag, vilket Halmstad som förmodligen kommer att komma upp nu är. Så tycker jag om det. Sen kör jag Göteborg här, och de sätter jag på hatar 95%. För de hatar jag inte lika mycket som Djurgården. Men det är väl det tredje laget jag hatar mest i den här serien. Det fick jag veta mest nu när mina Göteborg-polare var nere här, eller uppe här i Stockholm, och höll på. Och det är väl, då märker man lite extra att man hatar dem mer än vad man kanske tror. Och speciellt när de ligger där nere i botten, så bryr man sig inte om dem speciellt mycket, och då tänker man inte lika mycket på som man gör som 2015 när de låg där uppe i toppen. Så
var det mycket att man hatade dem mycket för att de var ju konkurrenter på det sättet. Men nu har de liksom varit där i botten och man har typ inte brytt sig om dem. Men jag vet ju att om de är där i toppen en vacker dag, jag tror det kommer dröja flera år tills de är det igen. Men ni fattar att det blir en helt annan grej när laget är där uppe i toppen och fightas tillsammans med den. Då blir det blir lite jobbigare då. Men nu efter den här säsongen så har man inte känt så mycket hat emot dem mer än att man vill att de ska åka ut för dem. För det skulle vara jävligt kul om de åkte ut. Det tror jag inte de kommer göra. Jag tror dem, och även om de kommer till kval så kommer de inte åka ut. Och de kommer inte komma på 16 och 15 plats. Så det är nog chill för deras del att köra den här säsongen också. Men jag tror många fattar. Göteborg och AIK har en stor rivalitet tillsammans också. Så jag har enormt mycket i den klubben och så här. Sen har vi alltså Elfsborg och de sätter jag på inget emot. Jag har faktiskt inget emot Elfsborg faktiskt. Jag känner väl att när vi möter dem så här som vilken match som helst. Det är typ som att möta Falkenberg helt enkelt. Men borta mot Elfsborg brukar vara en tuffare match. Falkenberg kanske var lite tråkigt kort eller dåligt kort att dra. Men jag tror ni i alla fall kopplar. Det är typ som att möta Sirius och de här grabbarna. Man bryr sig egentligen inte om dem. Och jag har faktiskt inget emot dem för de har personligen inte gjort mig någonting. Och inte AIK på många år vad jag vet i alla fall. Så jag har faktiskt inget emot Elfsborg. Och så är det med det. Mjällby, det är väl lite mellan här. Jag bryr mig inte och jag har inget emot. Jag får väl ändå sätta dem på. Jag bryr mig inte om de är kvar eller inte i Allsvenskan. Jag tycker att Mjällby är ett lag som ska köra i Allsvenskan. Det har man sett den här säsongen. Då de har presterat väldigt bra så här. Så är det med det. Men jag bryr mig i slutet av dagen inte om vad som händer med dem. Och vad de har för resultat. Eller var de hamnar. Liksom, det är ett lag som vilket som helst. Och jag kunde faktiskt inte bry mig mindre om Mjällby. Sen har vi då Helsingborg. Och de har jag väl... Jag vet inte vad jag tycker om dem. Det är lite mer... Det är inte här. Det är mer inget emot och ogillar. Jag vet inte riktigt vad jag tycker om dem. Men jag sätter väl att jag har inget emot dem. Jag tycker ändå att de... Det är det laget jag gillar mest i Skåne om man ska säga så. Och jag vet inte. Jag tycker bara de... Det är inget speciellt med dem egentligen. Och jag har faktiskt inget emot dem. Faktiskt, jag tycker det är lite jobbigare att torska mot dem än Elfsborg om man ska väl helt ärlig och sådär, men jag tycker fortfarande det är jobbigt att torska mot Kalmar och Östersund mer än Helsingborg, så jag vet inte vad jag ska säga om Helsingborg, tråkigt lag och har faktiskt inget emot dem. Så nu har vi Norrköping och det är kanske ett lag som man ska sätta här och som många av er tror att jag ska sätta där, men det är det faktiskt inte. Jag kommer sätta dem på ogillar, för det är lite som Östersund och Kalmar där. Jag känner väl att Norrköping är ett lag som inte har speciellt mycket att hata om man ska vara helt ärlig. Det är klart att man stör sig på många av deras supportrar, några spelare stör man sig också på och så här, men det är liksom inte uppe till Göteborg och den nivån av hatar, så jag får ändå sätta dem på ogillar för att jag bryr mig faktiskt inte om vad som händer med dem. Och jag ser faktiskt att hellre, om vi ska säga på det här sättet då, jag ser faktiskt att de hellre att de vinner SM-guld än Göteborg till exempel, och där har man lite på varför jag sätter dem där helt enkelt, så är det med det helt enkelt. Och gillar Norrköping. Nu har vi Sirius. Jag kommer sätta dem på inget emot även dem. Jag har inget emot Sirius som jag ska vara ärlig. Vi kryssar emot dem här senaste matchen. Och sådär. Jag tycker Sirius är ett väldigt underhållande lag att titta på. Jag tycker de spelar en skön fotboll. Så i slutet av dagen så har jag faktiskt inget emot Sirius. Tycker de gör sin grej och har lyckats bra den här säsongen i Allsvenskan. Och kan inte säga någonting negativt om deras spel. Sen att de kanske inte är det roligaste laget att möta och så här. Så är det väl en helt annan grej. Men ja. Jag säger väl att jag har inget emot dem. Så har vi Hammarby. De drar vi upp till hatar 100% direkt. Och ja, det är många frågor. Man får ju många frågor så här. Vilka man hatar mest av Djurgården och Hammarby. Kommer att svara på den i en kommande video här. Vill ni att jag ska göra det? Och vill ni att jag ska ranka dem här exakt vad jag tycker om dem? Alltså vilken rank och så här. Så man också kommentera det. Det kan bli en del 2 på det här. Nu är det ju lite så här. Ja, de här 2 där. De där 2 där. Och sådär, vill ni att jag ska se en riktig rank så får ni gärna kommentera det. Nej, men Hammarby är väl samma som Djurgården, de är från samma stad och det är väl ett större hot där än vad det är för andra klubbar i Allsvenskan. Och Djurgården och Hammarby är väl de klubbarna som jag tror att många här på förhand visste också att jag skulle sätta där uppe. Och det är inte så jättekonstigt, jag vet inte vad mer jag ska formulera, mer än att de är hatklubbar för mig. Sen kör vi Malmö och de hatar jag väl 95% och det är för att ja, de är ju stora konkurrenter till oss också. Stor rivalitet senare åren då de har varit där i toppen. Vi brukar också vara där i toppen, undantag den här säsongen. Och så där, alltså Malmö är väl ett lag man hatar, har lärt sig hata mer under senare år. De är väl inget lag jag vill se vinna SM-guld. Dock så ser jag hellre att de gör en Göteborg till exempel. Så där ser man väl lite vad jag tycker om dem.
jämfört med Göteborg och så här. Men ja, så är det med det. Och Malmö liksom, det är ett lag jag inte kunde bry mig om, måste jag väl. Sen har vi alltså Örebro, och de sätter jag väl här. Jag har faktiskt inget emot dem, och det är på grund av att jag vet inte, liksom när jag möter dem, det är som att möta som sagt vilket lag som helst. Och jag känner direkt inget hat emot dem när vi möter varandra. Det är klart det är lite jobbigt att torska mot dem, men det är det väl mot alla lag på det sättet. Så jag har faktiskt inget emot Örebro, och förhoppningsvis så får jag inte det heller efter matchen vi ska köra den här säsongen hemma mot dem. Så nej, inget emot dem. Sen har vi väl Varberg här. De sätter jag väl tillsammans där nere. Och det här är ju tre lag som verkligen är, man bryr sig egentligen inte om dem. Man bryr sig inte om de är i Allsvenskan eller inte. Varberg är inget undantag. Jag diggar dock Selmania, jag diggar dock vad de har gjort den här säsongen, vad de har lyckats åstadkomma. Dock lite sämre nu senare tid, men fortfarande så har de gjort en fantastiskt bra säsong i Allsvenskan här. Men varför jag sätter dem på just den platsen är för att jag bryr mig liksom inte om vad de gör eller vad som händer med dem. Utan det är som vilket lag som helst, så jag sätter dem där. Och Häcken vet jag knappt själv vad jag tycker. Jag sätter dem ändå på inget emot. Jag har faktiskt inget emot Häcken. Jag vet inte riktigt vad jag ska säga. Det är klart att de är lite jobbiga att möta. De är ett bra lag och sådär. Men jag vet inte, det är inte så att jag har något agg emot dem. Utan de har vunnit mot oss båda matcherna i säsongen, och man har väl mest blivit liksom ledsen för grund av att man torskar matchen, inte att det är mot dem liksom. Så i slutet av dagen, jag bryr mig speciellt inte mycket om Häcken, och jag tycker att de, om man ska dra någonting agg emot dem så är det väl deras publik liksom. Jag tycker att det är lite skrattretande dålig publik, de har publiksnitt, och jag trodde ett tag där att Häcken skulle vara med och utmana lite om Malmö om guldet där sista omgångarna här, för att det känns liksom som när det är ingen publik, det är den här pandemin som det är, så kommer de att vara mycket bra och vinna liksom på grund av att det inte är någon publik. Så var det inte det. Det verkar ju bli Malmö som vinner i alla fall. Men Häcken har ändå gjort en helt okej säsong. Och har tappat dock senaste matcherna nu. Men är ett lag som jag inte har någonting emot faktiskt, som jag ska välja. Och det är alltså så min träning ser ut. Som sagt, ni får också göra den här. Länk till den här. Jag kommer lägga länken ner i beskrivningen. Så om du har någon YouTube-kanal och vill göra den här videon, så får ni gärna göra det och skicka länken till mig på din Insta DM eller någonting så. För tack så mycket för att du har kollat på den här videon. Glöm inte att gilla den. Ni får heller inte glömma att prenumerera på kanalen om ni vill se mer av mig. Så är jag så tacksam över att du har kollat på den här videon. Glöm inte att ta hand om varandra, så hörs vi. Bye. Bruchens.